Tänk så. Vanligt är att vi människor ska försöka ändra på varandra. Att han alltid ska vara sån, tänker man någon gång kunna ändra på sig. Men när någon av våra medmänniskor verkligen genomgår en förändring på riktigt, då får vi panik. Tänk om man skulle skicka in en hypnotisör i riket som fick vrida till någons personlighet en aning. Tommys till exempel. Ja, för på den här tiden var det ju jättevanligt att man experimenterade med olika medvetandetillstånd i jakten på vad som egentligen styr oss. Tänk om man skulle göra Tommy arg. Och hungrig. Arg och hungrig. Det är en bra kombination. Vad förvånad alla kommer att bli. Ja, du vet varför du är här? Ja, jag hörde jag skulle bli hypnotiserad. Precis. Ja. Har du blivit hypnotiserad någon gång? Nej. Det är tillstånd som vi befinner oss i flera gånger per dygn faktiskt. Normalt när vi bara dagdrömmer så är vi i en lätt trans. Alltså, eller, precis innan vi somnar, precis innan vi vaknar. Eller man är helt inne i en uppgift eller något sånt där. Jag ska visa dig en liten övning innan vi börjar. Så om du knäpper händerna så här framför dig. Ganska hårt. Och så tar du ut båda pekfingrarna och håller dem lite mer än en centimeter från varandra. Så håller de isär. Så tittar du på dina egna fingertoppar nu. Bara föreställ dig att de kommer närmare och närmare varandra. Tänk att de dras mot varandra och bara slappna av. Föreställ dig att avstå från varandra. Riktigt så förbannad. Du kommer att må hur bra som helst. Du kommer kännas skönt att vara så där. Riktigt arg. Riktigt förbannad. Så fort här ska jag börja prata med dig så blir du riktigt och säg det ifrån. Och säg det ifrån. Talar om hur fel det är. Och att du vägrar. Att du överhuvudtaget befattar dig med sådana dumma idéer. Kan du sätta upp? Perfekt. Utmärkt. Då är vi klara här. Ni vet varför ni är kallad. Jag har valt er till den nya förmannen. Ja. En position i mitt rike som innebär en hel del förpliktelser. Men om du sköter ditt arbete även en hel del privilegier. Och ni har tidigare fått ett uppdrag om att bygga en kyrka. Den här kyrkan är för mig väldigt väsentlig. Och därför ska ni under din ledning till imorgon kväll vid solnedgången se till att alla väggar och dörrarna är upprättade. Hur ska vi kunna göra det? 24 timmar, för ni var ju där häromdagen och tyckte då att det var bra det vi hade gjort. Då undrar jag, vardagen denna omvändning? Reglerna har ändrat sig. 24 timmar har ni på er. Jag kommer att inspektera imorgon vid solnedgången. Alltså det finns ingen möjlighet. Se till att uppgiften lös, annars kommer vi ta konsekvenserna då. Ja, det är omöjligt. Försvinn! Av alla människor. Jag är förvånad, helt klart. Mycket. Väldigt. Ja, men då har ni inte civilkurav. Det kan behövas om man ska leda dem där nere nu. Hej! Behöver du knacka eller? Hallå! Va? Inte behöver du knacka eller? Du bor väl här? Ja, nej. Hur lång tid det tog, Tom? Jag vet. Ja, jag tog jättebra. Du ser alldeles förstörd ut. Ja. Hur är läget? Bra. Ja. Men jag är hungrig. Ja, det är bra. Vart du ingen mat eller? Där nej, har man ingen mat. Och jag kräver. Kräver? Det behöver du inte göra, men det finns bröd på bordet. Och det är tråkigt att kräva. Det är soppa på värmning, så att du bara sitta ner och vänta lite tills det är klart. Det är nya regler som gäller nu. Jag är förman. Men köra någon. För det första så ska kyrkan vara klar tills imorgon kväll innan solnedgången. Inte taket och alltihopa. Alla väggar ska upp. Och dörren. Det är ett krav alltså. Från dig eller från härskaren? Ifrån härskaren. Det har jag han sagt bara för att det är uppdrag imorgon så att vi ska vara helt jävla slut. Så vill jag ha en hel korv också. Du vill ha en hel korv? Ja, jag tar det för mig själv. Det är ju Christian som har pressat honom. Han var en vidrig
Christian där uppe. Jag vet inte. Nu är det så. Nu är jag förman. Jag bestämmer. Ja, ät upp allt du får. Ja, herregud. Det är inte klokt. Jag börjar med det här. Alltså, är det frågan? Man kan ha en annan ton och en annan styr. Ja, jag ber om ursäkt, Tommy. Men så är det. Jag behöver inte be om ursäkt. Jag är förman och jag behöver inte be om ursäkt. Det är bara så. Jag måste äta. Tommy! Skulle ha en halv kav också. Jag gör som jag vill i och med att jag är förman. Okej. Vad har hänt där uppe? Vad hände? Jag fick inte veta någonting mer än att kyrkans alla väggar och dörrar, dörren och väggarna ska vara klara till innan solnedgång i morgon. Annars skit så pass händer... mycket ur dig, Tommy, så att du kan inte ens berätta för oss vad det nej, var som hände. Nej, jag vet ingenting. Du vet ingenting? Jag vet ingenting mer än detta. Du har bara fått ett... Och jag är hungrig, känner jag, som en varg helt plötsligt. Men vad ger dig rätten att käka upp allting då? Du har ju varit så himla noga på att det ska fördelas lika. Ja, du har stått där och duttat och duttat och duttat och ingen jävel får varken ta det ena eller det andra utan att herr Tommy är med och bestämmer. Nu är det jag som pratar. Måste du bete dig som ett svin? Jag beter mig inte som ett svin. Jo, det gör jag. Men definier hur fan du beter dig. Jag äter min tallrikssoppa. Jag tog en och en halv korv. En och en halv korv? Ja, det är för fan mer än vi har ätit på tio! Du ska som ska dela detta mat här! Fattar du det? Tio stycken! Du kommer hit och tar det! Vad sa du? Du får inte sätta upp mot förr. Men, sparka inte sådana grejerna, vi behöver dem. Det är för oss också. Tig. Ja, tiget tar vi fan inte. Varsågod! Nu är det krig! Vad ska fan mig få? Ett förpackning kan jag få. Bra allting? Ja. Du kommer ihåg allt nu? Ja, visst. Bra. Hemskt. Var det, kändes det konstigt eller var det... Jo, det är klart. Det är så. Ja. Nu förklara det för dem då. Du får förklara. Du förklarar vad som har hänt och vad du har varit med om och varför du betedde som du gjorde helt enkelt. Jag ska bara förklara det själv, inte du då. De kommer slå ihjäl mig, inte jag.